Idol går in i en ny fas, borta är alla såna utslagningar och nu är det fredagsfinaler. Och du kommer att sitta klistrad. Ja, det kommer jag faktiskt. Ja. Inte bara för att jag ska jobba imorgon och måste inte få gå ut och svira på stan. Utan därför att jag faktiskt älskar det här programmet och de 12 finalister som är kvar. Och två av dem sitter här nu. Hjärtligt välkomna, Chris och Magnus. Tack. Ja. Kan vi inte bara kolla? Vi kollar på två idolklipp på Chris och Magnus och ni har koll på dem. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends are at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. You come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. And now put my hand up by the man on the jukebox, then we start to dance, and I'm singing like, girl, you know I want your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Waking up to ash and dust, I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm shaping in, shaping up, shaking out on this prison bus. But this is Magnus Schönberg och Chris Clafford. Alltså, det här med skägg, Anders Bagge också, om han satt här så skulle ni bli någon slags trillingar, eller? Topp. Det har ju blivit lite uppförstorat det där. Alltså, det har ju blivit som en grej med Bagges Vikingaby där. Han nämnde ju det några gånger. Men, ja. Det har blivit som en grej som män med skägg. Mm. Det är lite som när motorcyklister möter varandra, att de hälsar, ni vet. Mm. Det är till och med så att en del liksom tittar på en och bara... Bara för att man har skägg, bara två. Jag tycker det är lite tantigt sådär. Men det är ju rätt praktiskt, ni kan ju byta skäggvårdsprodukter med varandra och sånt där, ifall ni har glömt. Nej, det tror jag inte vi gör. Nej. Nej. Men har ni kul då? Ja, gud ja. Vi försöker njuta så mycket vi kan. Är det svårt? Är det något som står i vägen för njutningen? Alltså, det är det man ska ju njuta i grund och botten, men det är nervositet och sånt där som sätter saker och ting i vägen. Sådär. Mm. Men... Så länge man försöker ta bort nervositeten och släppa det, då har man bara roligt. Och det är, har du det man ska hittat ha. Någon metod för det? Blivit äldre. Ja. Det är nog egentligen det, för då börjar man släppa lite på nervositet. Sånt där. Men det har varit en ganska lång resa och för er båda, och speciellt när man har i åtanke att ni har, det här är inte första gången som ni har försökt komma med hela vägen till finalerna. Mm. Vad har hänt med dig sen första gången du prövade? Ja, men det Chris var inne på, man har fått lite mer perspektiv på livet, tror jag. Att man har växt både i sig själv. Och man har ju hela tiden liksom drömt om det här och jobbat för att utveckla sig själv, både som person och artist. Och när tiden är rätt, då ska det gå liksom. Och det var nu. Mm. Skön känsla. Ja, mycket skön. Ett kvitto på allting liksom. Mm. Ja, det har ju framställts nästan som en nyhet att du har sökt tidigare, men det har inte varit en hemlighet. Det är bara gå ut på YouTube och så kan man se det här, till exempel. Hold on, little girl. Show me what he's done to you. Stand up, little girl. A broken heart can be that bad. Still alive, but I'm barely breathing. Just pray to God that I don't believe in. Sleep now under my skin, make sure you try with you. Ja, det är olika längd på både skägg och hår lite överallt där. Så. Ja. Men det var bra alltihopa. Du var inte så nöjd med dig själv. Jag gillar inte att titta tillbaks på mig själv. Så det är nog lite som en... Som en konstnär med en tavla. Nu är det liksom bara så här beslutat för att det är klart, så bara bort med det. Men varför är det viktigt att vara med i Idol då, så pass att ni har sökt så många gånger? Därför att det finns ju andra vägar att syssla med musik också. Mm. Mange? Det är ju en otroligt bra plattform att synas och höras. Och det är bara kolla tillbaka genom åren som har gått hur många artister som har etablerats i Sverige nu som har tagit sig fram genom det här programmet. Och det lockar ju lite extra... Såklart. Får jag lägga till en grej? Absolut. Det är väl också en bra skola. Alltså, ni blir väl mycket bra. Ni får väl någon sorts information. Det är fruktansvärt duktiga alltså, människor som man jobbar med. Det här. Men kan ni bara förklara, det finns en sak som jag tycker är schizofrent med Idol. Det är att å ena sidan,
Ni måste hitta er grej. Man hör liksom hur juryn låter. Hitta din stil. Och sen å andra sidan, nu är det rockvecka eller nu är det musikalvecka. Och så måste ni anpassa er in i det här. Liksom. Ja, den där grejen var, de tankarna var värre för mig när jag var yngre. Men nu när man är blivit äldre, jag ser det som en utmaning. Mm. Alltså det är kul att ta sig an någonting. Och när folk kan se att han försöker verkligen göra det här bra. Och så får man feedback för det. Då är det ju, det är skitkul. Ja. Vad händer på hotellet då? Där ni bor allihopa? Det är rätt god stämning. Mm. Vi är sällan att man är själv. Vi hänger typ igår kväll så gick vi och handlade mat och delade upp oss i olika lag och hade stekstationer och hackstationer och körde tacokväll. Mm. Så att vi gör ju mycket på sidan av kameran och sånt där. Vi tycker ju väldigt mycket om varandra allihopa. Så att, Är ni polare? Amen. Amen. Jo då. Vi tycker väldigt bra om varandra. Men det var när man gör med resan som liksom limmar ihop oss allihopa ganska mycket. Det blev en svetsning där. Mm. Mm. Ikväll kommer ju någon att åka ut igen, får man väl lov att säga. Mm. Hur känns det? Jag tänker inte så mycket på det förrän det är dags. Man tar det då. Det är också faktorer som vi inte kan påverka. Det är just det här med njutning. Och därför är det extra skönt med den här gruppen som vi har. För vi gör allting tillsammans. Vi kan gråta tillsammans. Vi kan skratta tillsammans. Och någon kommer ju behöva åka. Och man leker ju ibland med tanken att det kan vara en själv. Men det är ju faktorer som vi inte kan påverka. Mm. Och se till och alltså, jag vill inte dra några paralleller med Paradise Hotel utöver att ni bor på ett hotell. Så men det kan ju hända att det uppstår romanser och så vidare. Jag skickar bara ut en fråga. Så jag har ju mitt på det gröna så att jag oroar mig inte för sånt. Och du med? Mm. Nej, jag är singel. Så du har lite läge nu? Bra slagläge nu. Nej, men vad gäller på hotellet så har jag nog inte upplevt några sådana tendenser bland några deltagare än. Jag tror att alla är rätt fokuserade på vad de är här för att göra. Mm. Men en vacker dag regnar det, så att säga. Eller får man inte säga det? Nej, men det får vi säga. Ja. Får du säga det? Säg den här, första temat är alltså partyfredag. Okay. Ja. Och du kör? Jag kommer köra Don't You Worry Child med Swedish House Mafia. Och Blame It On The Boogie med Jackson 5. Den är ju underbar också. Ja, redan jag kommer där. Stå hemma och dansa med den. Ja, vad kul. Hoppas ni kan njuta då, att nervositeten inte tar över. Mm. Vi ska för det är ett viktigt, det kan vara ett stort ögonblick i livet. Mm. Absolut. Vi hoppas vi ses igen då. Ha kul och skitsamma. Tack så mycket för att ni kom. Tack så mycket.